Ung. Ung. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Både. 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 Fläsk. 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 Blåsigt. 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 Gruta. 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 Sax. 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 Kör. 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 Fot. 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 Lim. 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 Ung. Ung. Tvärs över. Tvärs över. Både. Både. Fläsk. Fläsk. Blåsigt. Blåsigt. Gruta. Gruta. Sax. Sax. Kör. Kör. Fot. Fot. Lim. Lim. Gris. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Tacka. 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 Förstå. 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 Igen.
igen, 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 tala, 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 tala. Slips, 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 slips. Hög, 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 hög. Känsla, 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 känsla. Röd, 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 röd. Gris, gris, har på sig, har på sig, tacka, tacka, förstå, förstå. Igen. Igen. Tala. Tala. Slips. Slips. Hög. Hög. Känsla, känsla, röd, röd, stark, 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 stark. Besök, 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 besök. Sjuksköterska, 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 sjuksköterska. Får, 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 får. Använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av. Socker, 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 socker. Smutsig, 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 smutsig. Kläder, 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 kläder.
Sätta. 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 Låg. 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 Stark. Stark. Besök. Besök. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Får. Får. Använda sig av. Använda sig av. Socker. Socker. Smutsig. Smutsig. Kläder. Kläder. Sätta. Sätta. Låg. Låg. Leva. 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 Sälja. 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 Golv. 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 Torr. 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 Lära. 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 Falla. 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 Följ. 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 Färg. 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 Ringa. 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 Måla. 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 Leva. Leva. Sälja. Sälja. Golv. Golv. Torr.
Torr. Lära. Lära. Falla. Falla. Följ. Följ. Färg. Färg. Ringa. Ringa. Måla. Måla. Oroa. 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 Växa. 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 Kock. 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 Dotter. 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 Hoppas. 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 Ensam. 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 Get. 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 Flyga. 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 Borsta. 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 Arm. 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 Oroa. Oroa. Växa. Växa. Kock. Kock. Dotter. Dotter. Hoppas. Hoppas. Ensam. Ensam. Get. Get. Flyga. Flyga. Borsta. Borsta. Arm. Arm. Långsam. Långsam.
Långsam. Långsam. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Anka. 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 Skriva. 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 Dyr. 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 Säga. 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 Volleyboll. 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 Resten. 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 Törstig. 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 Skicka. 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 Långsam. Långsam. Koka upp. Koka upp. Anka. Anka. Skriva. Skriva. Dyr. Dyr. Säga. Säga. Volleyboll. Volleyboll. Resten. Resten. Törstig. Törstig. Skicka. Skicka. Tå. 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 Strumpor. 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 Jobb. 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 Jacka. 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 Trevlig.
Trevlig. Trevlig. Trevlig. Gaffel. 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 Ner. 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 Nu. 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 Bakåt. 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 Katt. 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 Tå. Tå. Strumpor. Strumpor. Jobb. Jobb. Jacka. Jacka. Trevlig. Trevlig. Gaffel. Gaffel. Ner. Ner. Nu. Nu. Bakåt. Bakåt. Katt. Katt. Bröd. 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 Kontrollera. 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 Groda. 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 Näsa. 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 Döda. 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 Runda. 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 Håll. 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 Bära. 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 Bära.
Äta. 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 Ge. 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 Bröd. Bröd. Kontrollera. Kontrollera. Groda. Groda. Näsa. Näsa. Döda. Döda. Runda. Runda. Håll. Håll. Bära. Bära. Äta. Äta. Ge. Ge. Gå. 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 Hatt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Växla. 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 Start. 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 Nacke. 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 Stol. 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 Kall. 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 Känna. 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 Gå. Gå. Hatt. Hatt. Lära sig. Lära sig. Ring upp.
Ring upp. Växla. Växla. Start. Start. Nacke. Nacke. Stol. Stol. Kall. Kall. Känna. Känna. Dö. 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 Farfar. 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 Ledsen. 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 Middag. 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 Av. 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 Fotboll. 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 Lycklig. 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 Penna. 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 Mor. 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 Dröm. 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 Dö. Dö. Farfar. Farfar. Ledsen. Ledsen. Middag. Middag. Av. Av. Fotboll. Fotboll. Lycklig. Lycklig. Penna. Penna. Mor. Mor. Dröm. Dröm. Björn. Björn.
Björn. Björn. Öga. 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 Tunn. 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 Ansikte. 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 Låna. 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 Baka. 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 Skrika. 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 Brun. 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 Godis. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Björn. Björn. Öga. Öga. Tunn. Tunn. Ansikte. Ansikte. Låna. Låna. Baka. Baka. Skrika. Skrika. Brun. Brun. Godis. Godis. Ha sönder. Ha sönder. Salt. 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 Delfin. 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 Vem. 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 Svår. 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 Tidigt.
Tidigt. Tidigt. Tidigt. När. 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 Skjorta. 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 Ful. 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 Moster. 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 Rik. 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 Salt. Salt. Delfin. Delfin. Vän. Vän. Svår. Svår. Tidigt. Tidigt. När. När. Skjorta. Skjorta. Ful. Ful. Moster. Moster. Rik. Rik. Brorsan. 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 Familj. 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 Se. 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 Axel. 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 Så. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Fråga. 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 Väder. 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 Väder.
tumme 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 öra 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 brorsan brorsan familj familj se se axel axel so so känna till känna till fråga fråga väder väder tumme tumme öra öra lilla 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 inbjudan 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 närvarande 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 gul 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 kjol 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 frånvarande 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 mage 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 fisk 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 springa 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 blåsa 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 lilla lilla inbjudan inbjudan närvarande närvarande gul
Gul. Kjol. Kjol. Frånvarande. Frånvarande. Mage. Mage. Fisk. Fisk. Springa. Springa. Blåsa. Blåsa. Polis. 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 Dansa. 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 Smörgås. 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 Avsluta. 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 Betala. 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 Post. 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 Anlända. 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 Plocka. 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 Tvätta. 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 Öppna. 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 Polis. Polis. Dansa. Dansa. Smörgås. Smörgås. Avsluta. Avsluta. Betala. Betala. Post. Post. Anlända. Anlända. Plocka. Plocka. Tvätta. Tvätta. Öppna. Öppna. Grå. Grå.
Gråa. Gråa. Cykel. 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 Värma. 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 Armbåge. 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 Fylla. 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 Skratt. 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 Flytta. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Gammal. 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 Kök. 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 Grå. Grå. Cykel. Cykel. Värma. Värma. Armbåge. Armbåge. Fylla. Fylla. Skratt. Skratt. Flytta. Flytta. Stanna kvar. Stanna kvar. Gammal. Gammal. Kök. Kök. Sur. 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 Simma. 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 Arg. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tryck.
Tryck. Tryck. Tryck. Punkt. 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 Tand. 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 Häst. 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 Bakom. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Sur. Sur. Simma. Simma. Arg. Arg. Tycka om. Tycka om. Tryck. Tryck. Punkt. Punkt. Tand. Tand. Häst. Häst. Bakom. Bakom. Kolla på. Kolla på. Sluta. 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 Dörr. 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 Blå. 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 Bröst. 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 Arbete. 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 Fånga. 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 Läsa. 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 Vatten. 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 Vatten.
Fröken. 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 Byxor. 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 Sluta. Sluta. Dörr. Dörr. Blå. Blå. Bröst. Bröst. Arbete. Arbete. Fånga. Fånga. Läsa. Läsa. Vatten. Vatten. Fröken. Fröken. Byxor. Byxor. Ha. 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 Lektion. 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 På. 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 Komma. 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 Hoppa. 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 Snabbt. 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 Snabb. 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 Anteckningsbok. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Rena. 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 Ha. Ha. Lektion. Lektion. På. På. Komma.
komma, hoppa, hoppa, snabbt, snabbt, snabb, snabb. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Njut av. Njut av. Rena. Rena. Hård. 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 Klassrum. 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 Farbror. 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 Ut. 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 Bok. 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 Mun. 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 Sätt. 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 Skrivbord. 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 Mjölk. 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 Stövlar. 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 Hård. Hård. Klassrum. Klassrum. Farbror. Farbror. Ut. Ut. Bok. Bok. Mun. Mun. Sätt. Sätt. Skrivbord. Skrivbord. Mjölk. Mjölk. Stövlar. Stövlar. Ris. Ris.
Ris. Ris. Lärare. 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 Promenad. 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 Räkna. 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 Spela. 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 Målning. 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 Elefant. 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 Tjock. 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 Stor. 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 Mormor. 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 Ris. Ris. Lärare. Lärare. Promenad. Promenad. Räkna. Räkna. Spela. Spela. Målning. Målning. Elefant. Elefant. Tjock. Tjock. Stor. Stor. Mormor. Mormor. Bära. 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 Djur. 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 Tärningar. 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 Hata. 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 Behöver.
Behöver. Behöver. Behöver. Frukost. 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 Hacka. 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 Varm. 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 Skön. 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 I. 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 Bära. Bära. Djur. Djur. Tärningar. Tärningar. Hata. Hata. Behöver. Behöver. Frukost. Frukost. Hacka. Hacka. Varm. Varm. Skön. Skön. I. I. Peppar. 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 Kyckling. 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 Väska. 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 Börja. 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 Knä. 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 Säker. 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 Byta. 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 Valp. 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 Valp.
Förlåt. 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 Mus. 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 Peppar. Peppar. Kyckling. Kyckling. Väska. Väska. Börja. Börja. Knä. Knä. Säker. Säker. Byta. Byta. Valp. Valp. Förlåt. Förlåt. Mus. Mus. Höger. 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 Passera. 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 Leende. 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 Mycket. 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 Ljuv. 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 Blomma. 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 Köpa. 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 Kropp. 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 Kort. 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 Träffa. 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 Höger. Höger. Passera. Passera. Leende. Leende. Mycket.
Mycket. Ljuv. Ljuv. Blomma. Blomma. Köpa. Köpa. Kropp. Kropp. Kort. Kort. Träffa. Träffa. Vilja. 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 Tror. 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 Sitta. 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 Gråta. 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 Fattig. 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 Svag. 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 Suddgummi. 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 Skära. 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 Orm. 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 Hungrig. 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 Vilja. Vilja. Tror. Tror. Sitta. Sitta. Gråta. Gråta. Fattig. Fattig. Svag. Svag. Suddgummi. Suddgummi. Skära. Skära. Orm. Orm. Hungrig. Hungrig. Sjuk. Sjuk.
Sjuk. Sjuk. Rör. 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 Ägg. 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 Vänta. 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 Lejon. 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 Tandläkare. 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 Stå. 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 Efter. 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 Stänga. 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 Caps. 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 Sjuk. Sjuk. Rör. Rör. Ägg. Ägg. Vänta. Vänta. Lejon. Lejon. Tandläkare. Tandläkare. Stå. Stå. Efter. Efter. Stänga. Stänga. Caps. Caps. Hjälp. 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 Myra. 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 Läkare. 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 Baseball. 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 Lyssna.
Lyssna. Lyssna. Lyssna. Ursäkt. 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 Billig. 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 Våt. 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 Linjal. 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 Klocka. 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 Hjälp. Hjälp. Myra. Myra. Läkare. Läkare. Baseball. Baseball. Lyssna. Lyssna. Ursäkt. Ursäkt. Billig. Billig. Våt. Våt. Linjal. Linjal. Klocka. Klocka. Sväng. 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 Lätt. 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 Små. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Studie. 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 Sova. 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 Bra. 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 Svart. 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 Svart.
Tallrik. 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 Mat. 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 Sväng. Sväng. Lätt. Lätt. Små. Små. Skaffa sig. Skaffa sig. Studie. Studie. Sova. Sova. Bra. Bra. Svart. Svart. Tallrik. Tallrik. Mat. Mat. Sjunga. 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 Sylt. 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 Dra. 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 Häftigt. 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 Dålig. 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 Runt. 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 Beröm. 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 Nötkött. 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 Hitta. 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 Hund. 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 Sjunga. Sjunga. Sylt. Sylt. Dra. Dra. Häftigt.
Häftigt. Dålig. Dålig. Runt. Runt. Beröm. Beröm. Nötkött. Nötkött. Hitta. Hitta. Hund. Hund. Ben. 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 Grön. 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 Tå. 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 Kanin. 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 Kärlek. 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 Vår. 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 Potatis. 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 Göra. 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 Ko. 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 Dryck. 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 Ben. Ben. Grön. Grön. Tå. Tå. Kanin. Kanin. Kärlek. Kärlek. Vår. Vår. Potatis. Potatis. Göra. Göra. Ko. Ko. Dryck. Dryck. Lång. Lång.
Lång. Lång. Prova. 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 Kniv. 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 Räv. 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 Tillbaka. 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 Vegetabiliska. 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 Bra. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Steka. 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 Prata. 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 Lång. Lång. Prova. Prova. Kniv. Kniv. Räv. Räv. Tillbaka. Tillbaka. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Bra. Bra. Ha kvar. Ha kvar. Steka. Steka. Prata. Prata.